Jag är hungrig och hungrig. Jag måste sätta på lite mask. Så där ja. Ja, bra. Men okej, nu. Så där. Oj, det kan vara vad tungt. Oj, oj, oj. Ja, ah, där kom det en rejäl fisk. Jag blev allergisk. Jag måste hämta en grej. Oh, bra, bra, bra. Yeah!